Tja, det är Malor här. Sätt in 200 spänn och få 800 spela med på MobileBet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. MobileBet, bring the action. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kimura Svepet. Programmet där vi går igenom de hetaste nyheterna som ägt rum de senaste dagarna i MMA-världen. Vi börjar med lite tråkiga nyheter, nämligen att den unge talangen fjäderviktaren Jair Rodriguez har fått sparken av UFC. Tydligen ska Jair ha tackat nej till två matcher, där den senaste var mot Sabit Magomedsharipov, lite svårt att uttala. Och trots 6-1 i UFC så väljer UFC att sparka den här 25-årige talangen. Det är lite tråkigt med tanke på att det finns andra fighters, bland annat Nate Diaz och Conor McGregor, som har tackat nej till fighter i flera år men inte får samma bestraffning. Hoppas att Jair kommer tillbaka i alla fall till UFC lite senare, för den killen har mycket att ge. En som vill göra comeback är den 48-årige Chuck Liddell. Den forne UFC-mästaren berättade i MMA Hour att han vill göra comeback och han vill möta ingen mindre än John Jones. Jones var inte så sugen på matchen och svarade att han inte var alls intresserad av den matchningen. Och lite syrligt också att det är två andra pensionärer som står framför i kön, framför Chuck Liddell i kön, nämligen George Foreman och Ric Flair. För oss svenskar var ju självklart den här bragd insatsen av Jack Hermansson veckans höjdpunkt. Jack som såg ut att vara väldigt, väldigt illa ute med ett revben som var skadat i matchen mot Thales Leites under UFC 224 som ägde rum i lördags, tog sig tillbaka trots flera submissionförsök från Thales Leites, tog sig ut ur dem och besegrade Thales Leites via TKO i den tredje ronden. Jack är nu 4-2 i UFC och vi på Kimura önskar Jack all lycka och ser fram emot hans nästa match. Tack för den här insatsen, Jack. Lite fler svensk nyheter. I veckan blev det klart att Jonathan Westin och Sadie Bossy kommer gå sin första match i den stora turneringen som PFL anordnade den 5 juni i Washington. Jonathan, som medverkar i welterviktsturneringen, kommer möta den forne UFC-fightern Bojan Velikovic, medan Sadie Bossy, som tävlar i mellanviktsturneringen, kommer möta också en före detta UFC-fighter i form av Bruno Santos. Vi på Kimura önskar både Sadibu och Jonathan all lycka till och hoppas att båda två kammar hem storvinsten som är på $1 miljon var. Nu är det dags för veckans höjdpunkt, vårt älskade segment clickbait, veckans clickbait som vi tar hjälp av med ingen mindre än vår clickbait-expert Viktor Winqvist. Så över till Viktor. Hallå där! Nej, det blir dåligt. Hallå där! Is it me you're looking for? Nej, vi kör om den. Fan! Tada! Is it me you're looking for? I can see it in your eyes. Clickbait med Viktor Clickbait Winqvist. Brapp! Det är dags, veckans clickbait. Och som vanligt, jag ska inte förhala det hela. Gnällspiken, Tyron Woodley, anser att slynorna George St. Pierre och Nate Diaz undviker honom. Ja. Garçon! Kan jag få lite påfyllning här borta? Det börjar bli lite torr i munnen här. Tack Viktor för den uppdateringen. Hoppas att champagnen smakade bra och var svalkande. Innan vi avslutar så vill jag bara tacka Vito Belfort som efter 21 år som proffs lägger handskarna på hyllan. Han gjorde det efter förlusten mot Lyoto Machida. Jag vill bara tacka Vitor och alla MMA-fans, tror jag håller med mig, att Vitor är en av de största legendarerna i MMA-världen. Och jag tror att alla någon gång som började kolla på UFC innan det blev stort hade Vitor som en av deras favoritfighters. Tack Vitor för allt du har gjort i buren. Och ringen för den delen. Vi avslutar självklart den här veckan med veckans kommentar som kommer från mannen Myten. Där han skriver på artikeln om Jack Hermanssons vinst mot Thales Leites. Det kittlar i hela pungen. Ja, det är ett sätt att beskriva den här känslan man fick när man såg Jack ta hem den här vinsten. Tack för att ni kollade den här veckan. Vi syns nästa vecka och glöm inte nu kommentera och ge oss lite feedback på det här programmet. Ha det så bra, njut av solen. Tja, det är Malor här. Sätt in 200 spänn och få 800 att spela med på MobileBet. Spela live och cash ut ditt bet när du vill. MobileBet, bring the action.